4-4 mot FC Mika, vad säger du om det? Jag vet inte vad jag ska säga, det är parodi i det mesta idag. De får två straffar, jag vet inte var han hittar dem. Deras tredje mål så vinkar domaren offside men tar ner flaggan. Och ja, friläge på det. Så det är en parodi hela matchen. Hur är det att spela när det råder sådana förhållanden om man säger? Nej, alltså det är ingen höjd. Planen är inte inbjuden heller. Det studsar här och den är riktigt dålig planen. Och sen hjälper det inte till med domarna heller här. Så man får se det som ett riktigt bra träningspass. Så att man får jobba igenom kroppen i alla fall. Det får man se. Men ert eget spel, vad tycker du om det? Nej, men vi försöker i alla fall. Det är inte lätt här. Vi jobbar med att vi ska komma in nära i press och så fort vi är nära dem så blåser domaren för frispark här. Så vi kommer aldrig in i pressen ordentligt. Men vi försöker rulla i alla fall så gott det går. Men det är inte lätt heller här. Men jag tycker det är lite tendenser som är bra. Och hur känns kroppen nu då efter 90 minuter? Nej, det är, som sagt, det är lerigt här och mycket gyttja, så det är tungt att springa här ute. Så visst, det tar rätt hårt. Ja. Men det är ändå skönt för 90 minuter att riktigt genomköra. Du gjorde första målet i Hammarby-tröjan. Kan du berätta om det? Vi sa att vi skulle ändra lite på fasta situationer och just frisparka utifrån. Och jag skulle komma på bakre och... Pablo slår en bra frispark och går igenom alla och det tar på mitt knä och in. Så det är skönt att göra första målet. Ladda om nu här till fredagen mot Sirius. Hur känner du att du kan komma tillbaka i fullt slag till fredag? Ja, det hoppas jag. Jag hoppas, det är ju ett svenskt lag så jag hoppas att det blir lite bättre. Vi jobbar vidare på det vi ska göra. Sen får man göra det bästa av det. Man får ta det som det är. Man får ta att domarna är som de är och planen är som det är. Man får göra det bästa av det.